Nej men oj! Hallå, jag såg inte där. Men kolla här! Bara 52 dagar kvar tills jag får dö. Ja, hallå, hallå alla. Alla ungdomar. Idag tänker jag göra en morgontid. Jag har inte gjort en morgontid. Så eftersom det bara är 52 dagar kvar av tid. Hej. Så tänkte jag vad vi gör med programmet. Så let's get into it! Jag börjar dagen som jag brukar sluta den, i min säng, gråtandes. Sen så sätter jag mig upp och tar en kopp kaffe. Sen är jag basically redo för dagen. Sen går jag till min potatishink och tar en potatis och sitter där med min kompis hunden och äter på min potatis. Det är en av sakerna jag tycker om. Sen tar jag och sätter på lite musik, för det tycker jag är kul, så dansar jag lite.